Hallå där, kött och blåbär. Då är vi tillbaka med en liten extra insatt snapshot-film. Vi är fortfarande i 13W42A. Vi ska testa en sak här som cirkulerat på bland annat Reddit och Twitter de senaste dagarna. Hur du får genomskinligt glas. Så vi stiger väl bort och så ska jag visa vad jag menar. Ursäkta. Vi har ju det här glaset som är någorlunda. Tittar man in i det så är det ju faktiskt genomskinligt. Men det jag pratar om är det här genomskinliga. Så genomskinligt. Och det har att göra med de här färgade glasen. Jag vet inte om det är en bug eller om det är en feature. Men vi testar i alla fall. Så om vi tar lite sten så vi kan bygga en liten ram. Så kan vi göra det här. Dup, dup. Så. Så stor behöver vi inte. Men så kan vi ta. Så. Sen så är hemligheten då att man ska ta en sån här stained glass. Så vi kan ju ta en ljus färg här. Sen sätter man den så här. Precis som vanligt. Och som jag visade i en tidigare video så kan man ju, om vi gör så här att vi har en map. Så, och sen har vi en item frame. Så om man tittar på kartan här nu. Den här ser faktiskt lite konstig ut. Tycker du inte det? Men vi provar, vi sätter upp den där, vi sätter kartan på, så ser ni att kartan fyller ut hela delen. Men vad detta handlade om nu, det var att om man tar sån här, fyller upp hela sin bar, sen tar man en hel stack med kartor här. Sen, och jag ska förklara varför den är helt stack. Så vi sticker in till Nether. Här inne. Så när vi kommer kolla på den här kartan nu så kommer vi inte få upp den i och med att vi har en hel stack med kartor där. Och då kommer den lägga sig i mitt inventory. Och i och med att kartorna är osynliga, eller du kan inte generera en karta i Nether, så kommer den att bli genomskinlig. Så där såg ni att det blinkade till där nere på 64. Så där har vi ju en karta nu. Så om vi nu tar och hoppar tillbaka till vår värld. Och anledningen till att vi hade full med bar här nere i stacken är för att den skulle hoppa in i här uppe. Så då tar vi en item frame, sätter det på glasen, dum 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 bom bom, och sen tar vi på karta. Och det ser ni här, den är helt osynlig i och med att den genereras för Nether. Och ursäkta min hals. Och hade det varit en survival och inte en vad heter den? Detta är ju en skitsamma. Det är inte creative detta. Och då hade du fått generera lika många kartor då som block du vill ha genomskinliga. Så vi sätter dem på de här
Då ser ni. Då blir det genomskinligt. Men går man förstås nära så ser ni att den laddar ju in vad om du tittar på. Så det är en feature i nya Snapchat. Men på denna sidan så är det ju som vanligt. Och där är det. Så man ser ju kanten här också. Där de är. Om vi kollar, gör likadant på denna sidan. Sådär. Och så sätter vi och håller kartan här med. Så försvinner ju den här. Och ser den är likadant där. Men hur blir det då om man tar bort här då? Så där ser ni, då har du ju den delen där. Så kan vi sätta dem där med kanske. Ja, det funkar. Nu ser ni att då har man den här lilla kanten. Likadant här. Och detta funkar bara på de färgade glasen. Och där har vi vårt genomskinliga glas. Det som kan vara nu överdelen, för där kan du inte sätta sådana längre än. Jag vet inte om det kommer någonsin kommer bli så. Herregud, vad hände med min röst? Jag tappar den någonstans här, tror jag. Då ska vi se. Och jag tror då allt för det här extra insatta lilla avsnittet. Vi ses väl på torsdag igen kanske med en ny snapshot. Och i övrigt så dyker väl upp någon feedbeast kanske. Och snart kommer vi väl dra igång med vår Minecraft-film också. Ja, vänta, vi kan ju säga att man kan sätta den så. Hopp, det gick. Så. Men, showship. Vi ses på torsdag. Ha det bra. Hej.